Kan du ta det där med realtidswebben igen? Jo, vi kom in lite på det här med... Jag tyckte att Annika Lidne hade äntligen gått vidare, eller inte. Hon är egentligen en av dem som har valt att gå vidare istället för att prata om sociala medier hela tiden. Så börjar hon liksom fokusera på nästa egentligen relevanta del. Istället för att försöka hitta nya Twitter så kollar man egentligen på hur webben ska funka i framtiden. Det tycker jag är positivt. Positivt, men det verkar vara lite hemligt just nu, för att det är väldigt mycket så här lösa tråd egentligen om vad så realtidswebben kommer vara. Vi ser typ redan just nu med Twitter och så här att ja, det är ganska mycket realtid i varje fall. Är realtidswebben en aggregator eller är det ett sätt att tänka? Alltså är det en tjänst eller, alltså är det tjänster eller är det ett sätt att tänka? Jag tror... Alltså typ samla alla flöden på ett ställe och se dem i realtid. Är det realtidswebben eller är det något annat? Jag tror dels kan man se det som alltså ett sätt att förhålla sig till nyheter och så. Att man just jobbar mer med flöden och mer uppdateringar och så. Men jag vet inte riktigt om man skulle se det som en tjänst egentligen. Tjänster har vi ju redan. Mm. Så jag tror det är mer typ hur webbsidor får hantera innehåll typ. Så. Vi tar till oss information på ett sätt, hur vi kan konsumera i realtid. Det är intressant liksom, för att vissa grejer behöver vara sticky. Det är liksom, tsunami blir inte inaktuell bara för att den var för en kvart sedan när jag hade lunch. Liksom, utan... Men vissa... Eller fågelinfluensan. Typ Facebook uppdaterar ju sin... Att man såg att man ser sitt nyhetsflöde i realtid. Alltså det poppar upp av sig själv när man är inloggad. Mm. Det kom ju för några månader sedan. Mm. Är det ett exempel på vad vi är på väg mot, liksom, eller vad tror du? Alltså bara tankesättet är att liksom... Jag tror de flesta som har hängt på typ Twitter och Facebook och sånt det senaste året i varje fall, de är nog rätt vana vid själva tänket. Jag tror egentligen det här är mer att man typ skapar begrepp för någonting som redan finns. Mm. Alltså just det här typ med att flöden, typ Ajax-uppdateringar, att du uppdateras i realtid och... Att typ, att en artikel kanske pingas att den har fått en update eller någonting. Liksom sådana delar. Mm. Men jag tror alltså, det är inga större grejer. Ett bra surftips sommaren 2009. Vad ska jag dela med mig för liten underbar god bit? Posterous kanske? Ja, helt klart. Posterous, det är min nya kärlek. Publiceringsplattform kallar jag det för. Vissa kallar det för en Tumblr på steroider eftersom du kan... En Tumblr? Tumblr. Mm, Tumblr. Jag bara förtydliga för... Så att alla kan lägga en liten text. Ja. Man kan koppla dem till alla sina tjänster egentligen och nå ut väldigt snabbt. Jag får jävligt bra respons. Jag vet att jag har 20 trogna tittare ungefär så fort jag lägger någonting. Och är det väldigt intressant så kan det... dubblas ett par gånger. En del av realtidswebben kanske i framtiden? Ja, möjligt. Men vad är inte realtid i så fall? Liksom... Precis. Är det uppdateringarna som är realtid eller är det publiceringen som är realtid? Jag tror publiceringen är ju ofta i realtid skulle jag säga. Du gör ju en publicering, då är den i realtid. Jag tror att det kan vara så här. Jag tror att det är RSS som kliver ur garderoben i en ny skepnad. Jag tror faktiskt att alltså RSS... Push-pull, alltså så här pull. Ja, alltså, om vi ska använda de floskelord vi kan. Ja. Men alltså istället för, om man säger så här, istället för att springa runt och leta så är det liksom uppdatering. The shit comes push i det gränssnitt som du har valt. Liksom. Ja, men det är rätt många som har låtit sina RSS-läsare liksom flöda över bara för att de hittar sina grejer på Twitter helt enkelt. Mm. Att det har liksom blivit nya så här RSS-periferin. Kompisrekommendationer kommer som vanligt betyda mycket. Ja, jag tror väldigt mycket på det. Periferiläsandet liksom att, coolt liksom. Om du skulle tipsa om en låt som är bra? Ja, det är ju Forever alltså. Forever med Chris Brown. Chris Brown, J.K. Om man hör den lite igen. Jag tycker vi kör den igen. Från början. Det är så god. Så pumpar vi upp till detta. Ja, det är som det. Ja, men vi
avsluta där så ska jag fortsätta installationen av min nya, eller nygamla, begagnade, vad det nu är för något, monster. Ja. Det ser ut som.